Idag så skulle Ellen ha varit med här, men hon är sjuk, så jag får göra det här själv. Jag har en dålig grej och en bra grej att säga idag. Men den dåliga grejen är att jag vet inte hur jag ska förklara det, men alltså allt går bara som så jättefel. Alltså jag vet inte hur jag kan ha ställt till med det här. Det blir som det är allra dåligaste som det funkar. Jag fattar inte. Alltså jag vet inte ens om man kan ha det så här dåligt. Kan inte. Det borde finnas typ en fe som kan komma och typ fixa upp allting. Som kommer och pling och så är allting fixat. Men det fanns ju en bra grej också. Och det är att mamma har lovat mig en kattunge. Alltså, mamma sa att jag behöver någonting mjukt att krama om. Att det ska vara bra till mig. Så jag kommer få en kattunge alltså. Tack för att ni har tittat på den här videon. Så ses vi nästa. Hej då!